Vi får nu rapporter om att ett hotellrum på Arlanda har spärrats av efter en misstänkt våldtäkt natten mot söndag. Det rapporterar nu Aftonbladet. Så enligt uppgifter från polisen så är det två unga kvinnor som blivit utsatta. Det finns misstänkta, men ingen ska ha gripits i nuläget enligt polisen. Och det finns heller inga uppgifter om ifall misstänkta gärningsmannen och offren känner varandra i nuläget. Hotellrummet är också spärrats av i väntan på en teknisk undersökning.